Carl Johan, kan du berätta lite om din konst? Ja, jag jobbar mycket med ytor och strukturer och ja, från naturen tar jag inspiration och gamla slitna väggar och sådana saker. Och sen jobbar jag ganska, ja, jag utgår kanske från en idé, en form eller någonting och sen så utvecklas bilden ofta allt eftersom jag jobbar med den. Och jag jobbar mycket med ja, kolografi, en teknik och ja, etsningar också. Det är det jag mest håller på med. Och sen har jag gjort en del fotobaserade grejer. Hej Carola. Hej. Nu får du berätta lite om den teknik du använder här. Jag jobbar med en blandteknik, så jag jobbar mycket med collage och använder bland annat fotopolymer som är en av de nyare teknikerna där man överför fotografier till kopparplåten och jobbar sedan traditionellt trycktekniskt med foto. Vilket gör att jag kan bredda mig med färgval och med, använder både fotografier som jag gör mycket och så blandar jag det med teckning i mina material. Jag jobbar mycket med tankar och frihet och gruppåverkan och våra minnen och sådär. Jag jobbar mycket med ljusa färger, lite skira, tunna toner. Lite mer om det tekniska? Lite mer om det tekniska. Fotopolymer började, tror jag, i Danmark för inte så jättemånga år sedan och har spridit sig ganska fort därför att det är en teknik som gör att du kommer lite undan den här långa processen med att teckna i koppar och du slipper syra bad som kan vara ganska ohälsosamt. Vad ska man säga? När man har fotograferat en bild så för du över den till kopparplåten via UV-ljus och sedan så färgar du in din kopparplåt, lägger den i tryckfetsen mot ett lätt fuktat papper och sen så har du en jättefin bild med många, många detaljer. Skulle du vilja berätta lite om dina bilder och ditt sätt att arbeta? Ja, kan jag göra. De här är två screentryck som jag har jobbat med både utifrån foton, teckning och utifrån akvarellmåleri, screentrycksteknik. Man säger också serigrafi. Och det är vattenbaserad screenteknik så det är ganska snälla färger som inte luktar så illa när man trycker. Detta är koppartryck. Koppartryck, ja. Det är kopparplåt som kommer. Men jag trycker först silkscreen, sen koppar. Och sen screen igen. Och andra på en andra stund. Men det finns också lite papper, lite kinekolle. Kinekolle? Kinekolle, kinekolle. Kinekolle är kine betyder Kina, chine, papper från Kina. Och kolle är lim på franska ordet. Oh. Det finns collage, kinekolle eller assemblage. Som alltid som gör med papper och klister. Så. Men om du blandar grafik och papper, som kallas kinekolle på vår språk. Där nere står, i ditt minne står tystnaden tatuerad. Nej, det finns lite papper på bilder. Detta är på glas. På
Det är en förbindelse mellan en diktare som det är mina tankar, va? Och såna bilder, va? Jag nästan alltid använder ordet och bilder. Så det finns en ordet som den intima koncept. Det finns väldigt abstrakt symbol. Yeah.